Shit. Nu gäller det. Du, kolla lite. Jag ska fråga en sak. Ja. Ska jag säga en sak? Ja. Vad tycker du om skateboard? Jag kan inte åka skateboard. Kan inte det? Men tycker du det är coolt? Nej. Inte? Är det töntigt? Ja. Tycker du att de borde ta bort skateboard från staden? Det är på botten.